Tjenare, tjenare, välkomna och välkomna till en helt ny video på min kanal. Jajamensan, och som ni vet så spelar jag en del Counter-Strike. Ja, vilket jävla navigäng det är. Spelar med mina kompisar till varenda kväll, och när man spelar Counter-Strike så blir det lätt att man ramlar in i det här skinträsket och satsar efter att få feta skins. Lägger onödigt mycket pengar på att få skins som egentligen inte fyller någon funktion, men det är snyggt och det är fränt. Gör dig till en bättre spelare. Kanske inte. Så, i den här videon ska vi faktiskt göra just det. Vi ska satsa efter att få feta skins. Och den här videon är faktiskt i samarbete med GG Drop. Som har gått in och sponsrat den här videon. Och ja, jag tänkte att vi ska showa den här sidan lite. Visa vad de har att bjuda på. Vad som är speciellt med GG Drop. Och varför du ska använda den här sidan. Så, först och främst. Här har vi då the site. The big ass GG Drop site. Fett nice. Finns mycket lådor och sånt här fränt. Men först och främst, om du vill sätta in pengar på GG Drop, glöm inte att du måste vara 18 år, och sätt inte in pengar om du absolut inte känner att du har råd. Gör det bara om du liksom känner att ja, men jag har lite cash över den här månaden, jag kan wasta dem. Så är det med all gambling. Du ska aldrig liksom använda pengar som du inte har. Då hamnar man i skiten. Men om det är så att du vill sätta in pengar så kan du använda kod KOMPAN. Med nolla. Då får du automatiskt 15% bonus på din insättning på GG Drop. Helt fantastiskt. Sen på GG Drop så har du även en daglig bonus. Som du bara kan klicka där. Get a bonus. Boom. Då får du ja, en liten summa pengar varje dag. Har vi även the wheel. Wheel bonus. Vad är det för någonting? Ett litet sätt att få insättningsbonusar av olika slag. Till exempel du kan få cases, du kan få cash, du kan få procent och allt sånt där fränt. Och använder ni då denna kod som även kommer ligga nere i beskrivningen, så kommer ni även få en gratis bonus. Boom. Då säger jag wheel bonus, spin. Och ja, då spinner vi. Och då kommer vi få så här att, ja men, ska vi se vad vi får här nu. Vad får vi för någonting? Vi får någon typ av insättningsbonus skulle jag tro. 15% extra, vilket ni även får med kod KOMPAN. Så ja, men nu har vi alltså sätter in, nej det är 15% minus på cases. Vilket är förbannat bra. Så då om vi använder den här så kan vi då få billigare lådor. Pågår det även en tävling just nu på GG Drop där man har chans att kamma hem ja, x antal tusen. För de har en tävling där de har en prispott på 20 000. Det vill säga vinnaren kommer inte få 20 000 utan det är den liksom som finns i potten. Som här ser vi till exempel Jakar som ligger på 4700 dollar kommer den här showen få ut om man behåller sin första plats. Och den här tävlingen pågår ända fram till 20 juni. För att få points så sätter du då in pengar. $1 är lika med 1 point. Du kan även få det upgrades. Så om du kör sådana här upgrades som finns här så får du även 0,5 points. Så ja, det är en lite kul grej. Den går tillbaka till communityt. Sen finns det även en till grej som gör att du kan ha en liten extra chans att få skins. Det är då shooting rangen. Shooting rangen funkar så att du, när du sätter in $1 så får du 1 point. En vice versa så sätter du in $100, vilket är 1000 spänn, så får du 100 points. Så det vi kan göra är att vi kan klicka så här på någon som vi ser här. Och då ser vi att jag har 717 points för jag har $717. Då kan vi alltså till exempel om vi tar den här print stream chansen här på 15 points. Och då får vi så här lite rysk roulette här. Då kan vi välja den här. Har vi turen? Ah, vi fick en P90. Men det här är någonting som jag absolut inte hade fått om jag inte hade haft de här pointsen. Så det är också en liten bonus. Ja, vi kan kika lite på upgrades här också. Som ni såg här så fick jag den där P90 och vi kanske känner att nej, det här var inte fränt. Vi vill ha Vogue istället. Då kan vi ha chans att få någonting lite bättre. Till exempel den här, vet du, då har vi väldigt stor chans. Det är 67%. Får vi inte den här nu, då är det riggat liksom. Nej, men vi fick den inte. Ja, vad dumt att det var riggat om. Men då får man alltid en lite så här, lite skitgrej. Vi kan köra en till upgrade här. Se om vi får något kul. Ja, nu ser vi vann den där. Då fick vi i alla fall upp det lite till. Och sen kan man hålla på upgrade som en galning så här. Men det finns även contracts. Jag kan skicka in 10 olika skins och hoppas på att du får någonting bra. Jag har aldrig gjort det, men ja. Nu ska jag sluta snacka. Nu ska vi gå rätt in och börja öppna cases. Det finns mycket gott här. Så jag ska bara skicka in mina vänner här så kör vi igång. Jajamensan. Yes, då har vi fått in några vänner i Discord och det är dags att bränna lite pengar. Vi har $717 att bränna. Jag tänkte börja med några billiga lådor och sen så steppa upp till någonting dyrare och sen så avsluta med någonting riktigt, riktigt sjukt som gör att jag går rip direkt. Det blir skitbra. Jag börjar med en nya major.
Major. Kör. Kör 5, 5. Ja, det är bra. Kan inte komma under 700. Nej, det har varit bra, det har varit bra. Bytan på en kniv. Nej, det har varit inte heller. Fan, vi bränner väl en till. Men det roliga är vi har fortfarande inte gått så jävla mycket minus. Nej. I och för sig så kör vi en låda som kostar en. Så skulle vi gå minus på det, då är det ju någonting som fel. Där! Det var bra, det var bra. Nu är vi på samma som i början. Jag skiter i den där. Fan, ska vi ta? Vi provar en sån här Mr. Magic. Jävligt mycket cash. Men I'll give a damn. I'll give a damn. En case och en Jaguar. Ja. Why? Why? Varför har jag inte den då? Nej. Nej. Men det var ju gratis. Fan. Ja. Reaktor. Va? Ja, fan. Ja, titta. Grymt. 13-31. Vad finns det mer för kul? Jag kör något här. Det är ju... Har inte de sådana här fräna lådor? Eller vad heter de? När du bara klickar. Jo. Det är frågetecknen. Ja, titta. De kan ju vara skoj. Okej då. Alex, du säger rad. KG säger den här ledden. Så 1-3, Alex. 2. 2. 5. Är det här så att jag går minus, då får ni betala. Absolut. Ja, det är bara betala mellan skinnen. Swish eller? Nej, vi kör en 10. Kör en 10. 3. 3. Sa du 3? 3. Oh. Titta, den var bra. Och så var det inte 4 för jag kom ihåg. Medusa. Ja, men det här var bra. Det här var bra. Ja, det kan vi göra oss av med den här jävla Jaguaren. Fan, det var fan dubbla profiten. Vi kan bränna av några AK-lån. De kan vara för bra grej. 10, 3, 14. Nej. Jävla safari-mesh. Man kommer ju... aldrig bort ifrån den där safari-meshen. Alltså. Nej, det var den som sabbade alltihop. Kör en 10. Ja, kolla, det brukar vara roligt. 11, 5, 5, 21. Ta. Oj. Var det ens profit? Jag vet inte, jag tänkte ens på vad 5 lådor kostar. Jo, det var profit. Ja, titta. Please, droppa åt det. Ja, kanske är gratis elitlådor. Ja, titta. Förstår att du får en sjuk i den här. Wow. Ja. Gratis. Nej. Hur mycket har den där sjunk? Ganska mycket. KG, vilken? Mitt. Titta, titta. Nej. Alex. Den högra runda. Högra runda, jag kan inte högra vänster. Den. Ja, det var fan också bra. Ja, titta. Fan grabbar, ni är bra. Ja, ibland. Vi ska göra en sån. Plötsligt är det. Så, ja. Ja, det är klart. Ja, det är klart. Det är lika bra. Nu kör. KG, klickar du? Ja. Ja. Bra wear på den där så. Nej. Vi kör en T. Det är jag kör. Jävla knivlådor. Du blir. Nej, nu blir det typ 90 spänn. Oh. Nej. Ja, yeah, kan ni ge mig den där flipknifen istället? Ska. Vågar vi köra en sån här? Ja, det är klart. Är det så? Ja, det vänta. Alltså till GG, deal or Hedge. Hanska. Det är ju aldrig i livet att man får någonting i den här. Då skuttar jag runt huset och skriker att jag har en ketchupflaska eller någonting. En warm gun, det har jag redan. Det var det här. Var inte långt ifrån det. Nej. Men ja. Kör jag en till då en prick 500 om vi gör det. Ja, kör. Alltså vinner en medusa då springer runt huset. Nej! Vad de bejtar. Vilka jävlar. Det där är fan inte okej. De bara så, i skitsäkert. Vad skulle du säga? Det var ju rätt sån där i alla fall. Så det är nog säkert inte helt omöjligt. Nej, det går nog. Vi kör en sån här. Vi har redan kört en sån. Vi kör en till. Det kan bli bra. Oj! Oj! Ja, titta. Oj! Det där var profit. Bara en... Alltså, det där är ju summan för lådan. Och det där är liksom... Extra pengar också. Låda på det till också.
Det är alltså, Safari Mesh. Liksom. Det är ingen dålig låda heller. Nej. Kom igen, vad bra vad är. Vad bra. Vad bra, vad bra. Ja, titta. Nu jävlar, vad har vi för kul? 1-4. 1-4. Det är mycket pengar, det är 600 spänn. Ja. Jäklar. Nästan. 1-3, Mjölnir, alltså, jag har satt den av den. Lägger världens bästa bossa i hela spel. Ska vi göra någonting risky? Dra kniven på en upgrade. Ja, det skulle jag kunna göra. Rustcoat, den är fet. Ja. Den är fet. Lika fet som jag. Stanna. Ja! Den också. Oh, fet. Nice. Snyggt. Nice, nice. Ja, och den. Så kör du upgrade på den och bara fortsätta. Vågar vi? Ja, skitsamma. Dra till Navaja. Ja, men inte fan vet jag. Den kostar mycket. Stanna då! Nej. Behöver du ta någon kniv? Nej, no, det är klart jag behöver en kniv. Det är klart jag behöver en kniv. Har de där knivlådorna? Finns det något annat fränt? Eller där de bara har kniv? Det är den här knivlådan. Nej, stanna då. Nej. Icke. Nej, vad proff. Vad proff. Ja, titta. Vad proff. Kör vi en till bara för det? Ja, kör. Det är min teori, vet du. Går det profit, du kör en gång till, för då går det inte profit andra gången. Ja, då, titta. Är det prof? Det jag vet. Nej. Är det? Nej. Jo, det är profit. Nej, det var 300. Nej, det var 300. Vi provar igen. Det är så många som går förbi, alltså. Nej. Hyperbeast. Jaha. Oj. Titta. Det var inte så mycket back. Nej. Och inte helt fiskan. Ja. Den är jag sett folk få bra grejer. Därför vill jag också köra en sån. Jag lovar att jag får det Blaze Hot Rod eller Radiation eller något sånt jävla skit nu. Ja. Nej. USB Traitor. Fast den är inte så fiskan, men den är inte. Nej, men kolla vad lådan kostar. Ja. Ja, den detaljen missar jag. Vågar jag den här? Ja, kör. Okej. Det var inte så jävla bra, eller? Det var profit. Ja, det var profit i alla fall, men inte... Har jag nu mer? Ja, jag har lite mer såna här. Jag kör två stycken utav den här. Gubben till vänster. Kan man skjuta på hand? Ja. Det var inget bra alls. Nej, det... Han var inte det sämsta i alla fall. Nej. Kunde ju fått Diddy-patten. Mitten. Här. Ja. Det var det bästa du kunde få. Ja. Glock brass. Gullberettas Twin Turbo. Hade vi? Nej. Oj, ja, vi kör. Ja, 5%. Jag lovar, jag sätter den. Eller inte. Alltså, det var inte så långt ifrån. Ja, det är. Ska ha den där print screen. Det var nära. Ja. Nej, då måste det gå lite profit här nu. Då måste vi göra något sjukt. Då måste vi göra något drastiskt här. Iske HVP-case, eller? HVP-case, ja. Det har vi här nere någonstans. Där. Bränna upp fem sådana. Ja. Let's go. Se Safari Meshen, den är med. Det där var ju fail. Ja. 20, vad gick det på? 28. Kör vi en tema för det. Hit bild. Safari Meshen, alltså. Kan jag har gjort profit i alla fall. Ja, kan den jävla $1. Safari Meshen dra åt helvete. Nej, men det kom han igen. Nej, det där var flopp. Nej, det där var... Nej, fy fan. Usch. De har ju M4S-låda. Där. De drakar. Var det ändå fem sådana här? Blir det Knight? Kommer Knight? Ja. Eller? Inte. Nightmare. Nightmare. Ja, vad kostar det? Han gick på... Ja, det var proff. Ska vi se, nu kommer Knight. Klicken inte gör. Welcome to the jungle! Nej, jag fick ingen welcome. Nej, den ligger över Boreal Forest. Där ligger den. Welcome to the jungle! Nu kommer den. Nej. Bara ljusblå. Nightmare vill jag inte ha. Jag vill ha Knight. För sig så var det bara 3,5 kvar, men... Nej, vi kör inte. Ja, men jag har ju lite vapen ligger. Ja, jo.
Night Vision har ju till exempel 85. Nej. Aj, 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 aj. Jag bränner en till. Jag skiter i det. Nej. Jävla Shadow Daggers. Vem fan vill ha Shadow Daggers? Ingen. Nu drar vi en till bara för det. Ja, det kommer för Shadow Daggers igen. Tredje gången helt. Ja. Det är, inte, det är ingen som vill ha dem där jävla. Nej, nabaj. Butterfly en dag. Nej. Det där... Aj, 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 aj. Aj. Och så var det tvungen att kontra med Chameleon efteråt. Ja, nej, men det här är ju en keeper. Det är en keeper. Ska du chansa på Magic till? Kör. Det kan bli bra. Det kan bli bra. Det kan. Nej, lite. Det var inte så. Det var inte så. Jag ger den en chans till. Ja. Ja, oh, bra. Oj. Nu kör vi en till. Nu kommer lossen som fan. Ja, där kom den. Ja. Två. Två. Ett. Oj. Ja, oj. Titta. Oj. Två kronor. $2 profit. Ja. Åge, vi kör en till kniven. Det har ju inte gått bra. Det har ju inte gått bra. Det måste ju vända någon. Ja, vi måste ju få någonting bra. Kom igen. Jag vill inte ha den där jävla green som... Nej. Men kör den till. Snart är vi fan rippas. Ja. Det har inte gått sådär jättebra för dig. Nej. Där måste jag få. Där satt den. Där kom den jävla. Där har vi den. Hur är det? Jävlar vad handskar då. Där inte profit. Jo, det var profit. Det var profit. Nu kör med din. Fan, fan vart den där så dyr. Igår. Du vart det. Snyggt. Är de där dyra? Profit, men inte. Det var inget. Hej dundrans, men det var. Wildfire, det är inte profit. Det beror på. Ja, det beror på where. Men... Nej. Nej. Ja. Där, nej. Kommer inte vart. Better where. Va? Där då? Nu. Titta. Nu. Där. Ja, bra. Jag är inte så jävla smart. När jag har gått så här profit och bara, vi kör mer. Oj! Men kolla. Men det var inte profit. Titta, har den där glocken där, vet du. Det är bra upp med AK. Precis, en kompis här. Gegel Dragon Lord, du får den. Jag lovar. Jag får den. Kolla nu när Dragon Lore ramlar in. Sanningio. Det är för fan ingen Dragon Lore det här. Nu får jag den. Kolla nu när jag får en Dragon Lore. Nej. Det är fortfarande ingen Dragon Lore. Nej, nu får jag den. Kolla nu när jag får Dragon Lore. Nu kommer den. Jag kan i alla fall få en Red Line. Ja, men det kunde han gå med på. Oh! Kolla! Då är Jörgen. Nu Blaze och Hemken. Jörgen. Det lutas ut då, Jörgen. Nej, säg bara, vad heter den nu då? Jag vet inte. Jörmungandr. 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 Ja, det kan man också säga. Vad är rolig du var. Jävla glädjedöd. Det var en schysst glock då. Måste du vara sån jävla partypooper? Ja, eller hur? Seriös ja. Som just nu. Kanske har läge för att spela bort 7 blås. Nej. Jag har ju faktiskt en AK för 800 ligger. Yay! Det går. Det går. Ja. Det går. Du tror på sig själv. Vilket jag inte gör, men. Nej, så långt bort ifrån det bara går. Japp, men jag fick ju Moonlibra. Rulla ner lite. Kör en. Nej, bara. Två. Fem. Fem? Fem.
Nej. Kolla, typ. Medusan är en gång. Du, men jag sa faktiskt fyra. Nej, är det Magic igen eller? Den har de faktiskt gått bra för. Vad fan var den billigare än sist? Visst fan var det eller? 45 va? 37. Så dagens bästa inpris går upp och ner. Nej men titta där. Och Saloon är värd 29 tror jag. Ja, det är bra. Jävla så 9 AVB. Fan, Pink Daddy Putty är fet ju. Varför sålde jag den för? Oh. Ja. Nu får vi en lore. Kunde ju stannat på den där. Skitfula Crimson Web. Ja, men gratis. Skitsletna. Det är gratis. Ja, jo. Kör med din Magic då. Nej, det sög ju. Nej, det var inte alls bra. Kolla nu. Nu kommer de. Nu kommer de. Sa ju det. Igår minus. Ja. Nej, det gjorde vi inte. Två dollar va? Vi plus. Nej, ja, det gjorde du. Nu bränner vi allting här. Har 97, ja. 96. Nu kör vi. YOLO. Nej. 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 Fan. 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 Fan kul. Du får plågas en stund till. Åh, jag kör det här igen. Ah, ja. Det är det för att man går ripp nu. Vem har sagt att du ska lyssna på mig? Det fan vet jag. Nej. AK då. Den har bara skämmat mig. Nu kör vi. Ja. Nej, gjorde den igen. Ja. Den var så fruktansvärt. Om vi kör en M4. Oj, de har ju teknik i lådan. Hade de teknik i lådan? Ja, den har inte sett först nu. Men de har ingen MP. MP9 låda. Nej, det är rör. Kör. Vad har du för rör? Jag trodde det var en teknik. Ja. Usch. Usch. Fy var det ju fel. Ja, visst är det. Brother, den är ju fint alltså. Ja, den är den bästa tekniken. Man springer med och ser man gubben. Ja. KG tror på P90. Ja. Hello Grave också, ifall det blir en Star Trek. Den är dyr. Ja. Den är dyr. Den är dyr. Här sitter jag och bara tänker på honom är snyggare, inte KG. Den är dyr. Kanske borde tänka lite mer som KG. Oh. Nej. Yeah. Jag tror inte på Gogos teori om att P90 ska rädda oss. Check. Nej. Vad sa du? Magic. Nej. Jag vet inte. Okej då. Kolla, det har varit en dyrare. 40. Vad håller du på med? Du får inte uppdatera sidan. Ja, det är ju, om man tänker vad lådan kostar så är det ju inte loss. Nej. Det beror på vad man får i lådan också. Ja. Nej, får jag börja vilja in. Nej, kör vi inte igen. Varför ändrar den priset för? Kan man få... Jag blir jätteförvirrad. Det har varit jättelås. Uppdatera sidan igen. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. 39. Den här har inte svikit mig tidigare. Kommer ni göra den nu bara för det? Jajamän. Jajamän. Såklart den gör. Tvärsviker mig. Från nu när jag drar dem. Oh. Båda två. Nej. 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 Kör en salut. Eller tror ni på en sån här jävla random? En sån här. Ja du, du har bara kört Magic så varför inte? Lightning! Njet. Var det där med blixten igen? Ja, eller hur? Det skulle komma en lightning strike, eller hur? Så ja.
Bara när skitpengar så sitter. När det väl gäller lite, då bara nope. Det kör ingenting. Ja, dubbla hela tiden. Det ska inte vara över 50. Där har du. Nej, för fan, Peter på 50. Jambo! Jag stannar här, eller? Nej. Ska jag dubbla det här, då är det 80. Nej, 26. 60, tror jag. Tror du på 60? Ja, nej. Guard. Det här kommer inte gå, det vet ni. Du har en vulkan. Det här kommer inte gå. Nej. Nej, vet jag själv, va? Ja, ja. Okej, okay, bra. Rip. Eller inte. Ja då! Oj, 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 oj. Får höja med 20 dollar hela tiden. Får jag stå av 60? Ska jag en gång till? Ja, jag vet. Finns det för något kul? För 80. Ska vi? Ja, om det är idiotiskt, det är klart att jag ska klicka då. Ja, oh, för fan. Nej, jag kommer ångra det där. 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 Så jävla hårt. Ja. Oh. Verkligen. Men vilken teknik. Ja. Bara börja om igen. Nej. Nej. Jag bara lägga ner. Jag fick en Glock 18 katakoms. Nu är det ju Milspec. Det gick inte. Kolla när jag får den. 1,34. Ja, det är klart du sätter. Nej, det. Alltså ja. Nästan. Ja. Om man hade flyttat den lite mer till sidan. Mm. Men Wasteland Rebels, Star Trek 7 blåst, det var väl kul. Ah, kul. Nu tar jag inte den där kniven också för vad. Ja, faktiskt. Men ja. Det är inte lika roligt. Girig kan man bli. Ja, så är det. Vi har råd med en sån här. Mycket vill ha mer. Ja. Det här var ju dumt. Det var ju dumt. Jag har varit i mindre milspeck. Den där. Jag kör fast. Ja. Det var också dumt. Oj. Nu är vi rip. Nu är det rip. Nej, titta. Nu då, nu är det rip. Avsluta med jävla milspeck, hur kul är det? Ja, nu. Mörk. Och Star Trek. Wasteland Rebels. Nu är det rip. Tack och glatt. Det var den veckan det. Det var det, ja. Green. Det var ju kul att klicka lite i alla fall. Jo, se alla fina skins bara ramla förbi. 7000 åt helvete. Ja. Man fick ju se ett par Medusa och Dragon Lord rulla förbi i alla fall. Så det var ju skoj att se lite grann av dem. Det är det måste man se då. Ja. Vi har i alla fall fått se dem.